kul att det är så många som återkommer till gökottorna hos oss. Några kanske är nya. Jag heter Eva Sandberg, är föreståndare för Centrum för naturvägledning. Och vi som är med idag från oss, det är Katrin som snart ska ta över här. Och Per som ska försöka hålla lite koll på teknik och annat. Möjligen är Anders Anell någonstans här i. Men jag också ser inte honom, han kanske skulle komma in en sväng också. Ja, och för er som har hört försnacket här så är tanken med de här gökottorna att vi ska samlas kring intressanta teman för naturvägledare och ha en möjlighet till ett lite mer, ja, ungefär som att man hade sett vid en morgonfika. Vi valde att kalla det gökottor för det tyckte vi var ännu trevligare, man tänker känns som här. En fest ute på morgonen, man vill höra många fåglar och vi vill höra många röster brukar vi säga, så att det är poängen med det hela. Och vi brukar alltid göra så att vi inleder med någon inspirationsföreläsning och sen så delar vi upp oss i grupper och som några har sagt, jag kan inte vara med så länge, det är helt okej, det är precis så det är som fikarummet här, man är med så länge man kan, och jättetrevligt att se er alla här. Jag ska säga innan Katrin introducerar just dagens tema att vi har en gökotta till som är planerad och det är den 15, hur är det Per? Det är den 15 september va? Ja. Du kan säga jättekort vad det handlar om. Om digitala verktyg för naturvägledning. Alltså till exempel hur man jobbar med appar och skärmar ute och ja, sådana saker. Då har vi en inspirationsföreläsning och sen så har vi samtal om det. Även det är ju väldigt relevant på många sätt vad gäller tillgänglighet, och det är ju naturvägledning överhuvudtaget. Vi försöker ju att tillgängliggöra natur, sen har vi alla diverse olika funktionsvariationer kan man väl säga, så, och lättare eller svårare att kommunicera med varandra. Så. Det finns en hel del saker som vi faktiskt kan göra, om vi bara tänker på det, Katrin satte det här, hur tänker vi naturvägledare kring naturvägledning? Eller liksom att komma ihåg det här. Och att göra vad vi kan för att göra naturvägledning så tillgängligt som möjligt. Det ska bli jättespännande att höra mer om det här idag. Ja, jag lämnar över till dig Katrin så får du introducera våra föreläsare. Mm. Precis, jag tänker också så här att vi har två föreläsningar idag. Det är Sofia Arnsten från Studiefrämjandet, Stockholms län. Och sen så har vi Stephanie Annelida från Miljöverkstaden i Vattenverkstaden i Malmö. Och ställ frågor till dem i chatten. Och när ni får gärna hålla diskussioner och så där i chatten. Det är alltid trevligt. Och så när ni ställer frågor så får ni gärna skriva dem i stora bokstäver. För då ser vi direkt Per och jag kommer hålla koll i chatten och plocka upp de frågorna som ni kommer med. Och sen så har ni ställt, ja, men några av dem har ställt frågor eller kommer med kommentarer innan ni anmälde er. Så ska vi försöka belysa dem också under dagen här. Efter Sofia och Stephanie så har vi Nanny som är här idag också som kommer köra en liten sinnesövning. Liksom. Det ska bli jättespännande. Och sen så delar vi upp oss i grupper efter det och så bara säger hej, nätverka lite grann och berätta för varandra vad vi gör. Sen så kommer vi tillbaka i stor grupp och finns det några frågor kvar så tar vi dem då. Och sen så slutar vi ungefär vid 9:30. Men så kommer vi hålla mötesrummet öppet för det som vill hänga kvar lite till och bara diskutera. Men så ska det bli jättetrevligt så nu ska jag sluta snacka och säga välkommen till Sofia Arnsten som ska presentera hur hon jobbar med naturen på lika villkor i Stockholms län. Välkommen Sofia. Tack så mycket. Jag ska dela min presentation på en gång här. Ja, så Sofia Arnsten heter jag och jobbar på Studiefrämjandet som projektledare på naturen på lika villkor. Och det är ett projekt som jobbar med att tillgängliggöra Stockholms län för personer med funktionsvariationer. Så det tänkte jag berätta lite om idag, hur vi jobbar med det och med tillgänglig naturvägledning. Så projektet började 2016 och då började vi med att fysiskt inventera naturområden. Vi bestämde områden tillsammans med kommunerna som skulle inventeras där ändringar kunde göras så att det blir tillgängligare helt enkelt. För vi såg att
Många kommuner satsade mycket pengar på kanske och lägga ut en tillgänglig grillplats. Det såg vi ett exempel på en kommun. Och det var en superfin, jättetillgänglig grillplats, men det fanns ingen tillgänglig gångväg till grillplatsen. Så det här gjorde vi för då att rätt åtgärder skulle göras i rätt ordning. Till exempel att börja med tillgängliga gångvägar och parkeringsplatser och liknande, så att man faktiskt kan komma dit. Så det var så projektet började. Då gjorde ju många kommuner ändringar i områdena. Och för att personer då ska hitta dit så har vi haft naturvägledning i form av naturguidningar. Vi har naturguidningar runt om i länet med olika guider för att visa upp områdena. Och det kan vara bra för målgruppen att många behöver vara ute i grupp. Till exempel om man riskerar att få epilepsianfall eller liknande. Och många tycker det känns tryggare att vara i grupp bara. Och att man har någon annan sett till att det är tillgängligt. Då slipper man kolla upp det själv. Utan då får man inspiration till nya områden och gå ut i. Och de här guidningarna har vi haft också under covid nu då. Men då har vi tagit in anmälningar för att säkerställa att inte för många kommer på guidningarna då. Och guiden har haft högtalarväst så att vi kan hålla avstånd både till varandra och till guiden. Och vi har inte heller skickat runt några blommor eller liknande, utan då har guiden istället lagt det på en sten eller så. Så får alla gå förbi och titta på som guiden visar upp. Vi har också spelat in en liten film då från en guidning som vi har haft i Tyresö kommun. Och idag ska jag iväg sen direkt efter det här och så ska vi filma en till guidning. Som vi ska ha då precis som en vanlig guidning, att man anmäler sig men att vi då istället ses i Zoom och spelar upp den här digitala guidningen. Och om ni är intresserade av att se den här lilla filmen från Tyresö kommun och vår guidning där, så kan ni gå in på vår hemsida. Och den kommer finnas i slutet också. Ja, tillgänglighet för vem då? Enligt Folkhälsoinstitutet så har var femte invånare en bestående funktionsnedsättning. Och åtgärder som kan vara oumbärliga för en individ gynnar ju praktiken många fler. En tumregel som man brukar ta med är att det är absolut nödvändigt för 10%. Underlättar för 40% och är bekvämt för 100%. För vi kommer alla behöva någon form av anpassning i naturen någon gång under vårt liv. Det kan handla om att man har brutit benet eller går med barnvagn eller blir äldre eller liknande. Så det är nödvändigt för vissa och bekvämt för andra helt enkelt. Och vi jobbar ju med att tillgängliggöra de platser. Det behövs göra så lite som möjligt för att det ska bli tillgängligt. Och en tredje fas som vi har i projektet är något som vi kallar för naturdagen. Och det är då återkommande utvistelse i närområdet. Och det är en satsning då för några personer som inte ger sig ut i sin närnatur. Och vi riktar oss till LSS-boenden, daglig verksamhet och särskilda boenden då. Så det är fysisk vägledning till naturen nära personernas boende. På ett sätt så att det ska kännas som deras natur. Så vi lär känna den tillsammans. Och om vi ses på torsdagar så blir torsdagen naturdagen. Vi ses ofta återkommande och så är målet att de ska bibehålla det här då med naturdagen efter att projektet har lämnat. Och själva träffarna byggs upp på precis samma sätt varje gång för att skapa trygghet och igenkänning. Så det är precis samma personer som ses varje gång på samma plats, samma tid och vi har precis samma upplägg. Så vi går samma runda och har fika. Om vi fikar i slutet så har vi alltid fika i slutet. Men det som skiljer sig åt brukar vara temat då för träffen, just för dagen. Då ses vi under våren, brukar det överliggande temat vara våren. Men att vi kanske fokuserar på fåglar
en dag. Så utforskar vi området från olika teman helt enkelt. Och vi fokuserar mycket på de fem sinnena. Så vi lyssnar och tittar och luktar och smakar där det går och känner. Och alla deltagare är aktiva på sina egna villkor. Och vi gör övningar och utforskar tillsammans. Så bilden här bredvid är från en kottkarta. Så då brukar vi leta kott tillsammans och sen jämföra med kartan för att se om vi kan lista ut vilket djur som har ätit på kotten helt enkelt. Så det tillhör vårt tema spår från djur som vi brukar ha. Och viktigt också för målgruppen är att vi sätter ihop gruppen efter förståelsenivå. Så att det blir lagom utmanande och förståeligt för alla. Och vi brukar försöka hålla ganska små grupper. Så ungefär 8 personer totalt tycker vi fungerar för den här typen av naturvägledning. Vi fokuserar också, eftersom att vi ofta är i områden där personerna bor och jobbar, så fokuserar vi mycket på historia om området. Och det här får skapa en ägande känsla för att det ska kännas som att den här naturen tillhör dig eller att du har rätt att vara där och att det ska kännas tryggt. Och då kan vi gå in på varför platsen heter som den gör. Om det finns fornlämningar, prata om det. Hur det såg ut där på platsen på vikingatiden och kanske fundera på vilka djur man hade då och hur man bodde och vad som lät. Ofta hör man ju bilvägar vart man än är i Stockholms län, men då brukar vi först lyssna vad vi hör nu och vad man kanske hörde vikingatiden eller liknande. För att det ska bli mer tillgängligt och mer inkluderande i naturen helt enkelt. Och vi utgår ju då som sagt från olika teman och det brukar vara säsongsbundet vilka teman som vi har. Så det kan vara som jag sa spår eller insekter. Mossor och lavar, löv, vårblommor. Det kan också vara säsongsbaserat. Om vi ses nära påsk eller Halloween så brukar vi ta med det också. Och vi fokuserar som sagt mycket på de fem sinnena. Det kan vara personer som ser dåligt. Och då kanske vi fokuserar på att upptäcka hösten genom dofter. Eller känna på hösten och... Vi jobbar mycket med kontraster, som på en bild där jag har lagt ut en vit presenning för att man får kunna se då de olika färgerna på höstlöven och liknande. Så det är extra viktigt för målgruppen med att jobba med sinnena helt enkelt. Ja, och jag och Katrin kommer ha en utbildning i tillgängligt guidande nu innan sommaren här. Så om man är föreningsaktiv guide inom Sollentuna, Vallentuna, Upplands Väsby, Österåker, Danderyd, Täby eller Vaxholm kan man anmäla sig till den här kostnadsfria utbildningen. Vi kanske kommer öppna upp fler, den är digital om vi inte får riktigt med anmäla. Så den är ni välkomna till, men främst i de här kommunerna nu då. Och det finns anmälan på vår hemsida. Om man är intresserad, då går vi igenom tillgängligt guidande helt enkelt och vad man behöver tänka på. Och här är mina kontaktuppgifter. Och nu kan jag ta emot frågor om vi har fått in några. Tack Sofie, om du, ja, du kan sluta dela där också om du vill, så kan vi se varandra. Ja, frågor på det? Antingen om ni kan skriva i chatten om ni vill, om ni inte vill ställa frågorna rätt ut så. Anna Ekblad klappar, ja, härligt. Jag kom in lite sent. Det jag undrar, det är hur började det här projektet och var får ni pengar ifrån? Det var faktiskt Katrin som startade det här projektet i Naturskyddsföreningen då 2016. Och sedan dess har vi fått pengar, vår huvudsakliga summa från Länsstyrelsen i Stockholm. Men vi lever också lite på ströinkomster från kommuner och
riktade bidrag och liknande. Men huvudfinansiären är Länsstyrelsen. Jag kan berätta att det började faktiskt med en kontakt med Hjärnskadeförbundet Hjärnkraft i Stockholms län. De kontaktade Naturskyddsföreningen och frågade om vi inte skulle göra någonting tillsammans för att tillgängliggöra naturen för personer med funktionsnedsättning. Så det är en... Ja, det är en tips liksom att kontakta funktionsrättsorganisationerna i era län eller kommuner där ni jobbar. Mm. Det är otroligt inspirerande och jätteviktigt, verkligen. Funktionsrättsorganisationer. Ja, eller funktionshindersorganisationer. Det är, funktionshinder. Ja. Sök på funktionsrätt så kommer du till Funktionsrätt Sverige och där finns massa olika organisationer. Ja, förlåt, Eva. Ja, nej, förlåt själv. Jag tänkte bara, Sofia, jättespännande. Jag tänkte, har ni, är det här någonting som studiefrämjandet i hela landet kommer att satsa på att jobba med? Något ni försöker få fler att haka på? Ja, det är bara vi som jobbar med det här projektet nu. Men ja, alltså, vi skulle ju vilja sprida till exempel Naturdagen och liknande om man har utformat något studiematerial så att det lätt går att sprida. Så det jobbar vi på. Dels för att det ska bli lättare för dagliga verksamheterna och liknande att fortsätta med Naturdagen, men också för att kunna sprida det. Nanni? Jag tänkte fråga bara, ja, dels finns ju Allmänna arvsfonden också om man vill söka pengar för vissa typer av projekt. Det kan ju vara bra att veta om man inte har varit inne i funktionshinder. Alltså funkisrörelsen så mycket. Det Funktionsrätt Sverige är ju det som förut var HSO, Handikappförbundens samarbetsorganisation, ifall man känner igen det. Det är ju många förbund där. Jag tänkte på Allmänna arvsfonden är ju ett sätt också att försöka finansiera vissa typer av projekt. Mm. Jag tycker det här låter helt fantastiskt, för det här är sånt som vi har jobbat för och önskat så länge, och det är så kul att höra att det finns så spritt. Så tack för en jätteinspirerande berättelse. Just det. Och sen så, ja. Eller kommit frågor i chatten. Mm. Du tänkte kanske... Ja, precis. Men kör dem nu, Per. Ja, det kommer en fråga här från Per Markus om vilken sorts bidrag det är från Länsstyrelsen som används. Mm. Ja, det har varit lite olika. Men jag har kontakt med... Vad jobbar han då? Friluftssamordnare. Precis, friluftssamordnaren. Och i år så fick han skrapa ihop från lite olika ställen. Men ja, det är i kontakt med honom som vi får våra medel. Så i början så hade vi från 2016 till 2020 att vi hade fått godkänt att få medel, men vi måste ändå söka varje år för att det inte är säkert att det funkar med deras budget. Sådär. Mm. Så han hämtar faktiskt från lite olika pottar varje år. Jag kan inte säga exakt vart de kommer ifrån, men ja. Ja, det kom en fråga här också från Länsstyrelsen i Västernorrlands län om de andra länsstyrelserna kan göra liknande satsningar, men då... Det låter det som att man ska försöka gå igenom friluftssamordnare som finns i varje Det varje funkar bra för oss. Jag kan kolla upp och återkomma också exakt vartifrån vi får våra medel från Länsstyrelsen. Mm. Kan jag skicka ut det i efterhand? Jättebra. Just det, det var en del i just det här att kunna uppfylla de friluftspolitiska målen också som det började på Länsstyrelsen. Mm. Och just för målgruppen person med funktionsnedsättning. Mm. Jag la in kontaktuppgifterna till Sofia och i länken där. Och sen så kom det en fråga här också om vi kan göra den här digitala utbildningen tillgänglig på CNV, via CNV. Mm. Mm. Och det, men det är ju lite diskussioner om. Vi vet inte riktigt om vi kan lägga ut den än. Men det kan vi återkomma om. Ja, men precis. Och vi har ju gjort några så här filmer till utbildningen. Så de kommer vi i alla fall kunna lägga ut i efterhand. Typ hur man avgör att ett naturområde är tillgängligt. Så där. Men det kan vi uppdatera om när vi vet mer. Mm.
Just det. Och kan vi ta del av ansökan? Just det, kan vi andra länsvisa ta del av ansökningsprojekt och liknande satsningar i övriga delar av landet? Frågar Sean. Mm. Det låter väl jättebra. Mm. Jag kan kolla upp mer exakt vad det står i vår ansökan. Mm. Vad bra. Just det, Linda frågar om vi kan få dela din PowerPoint. Bra. Mm, och vi spelar in också så att vi kan dela med oss av inspelningarna också. Mm. Och det, i samband med den här frågan om CMV kan skicka ut information, så kan jag också nämna det också att om det är någon av er som inte redan får utskick för CMV, så prenumerera gärna på vår utskick, och det gör man via att gå in på vår hemsida. cnv.nu är den snabbaste genvägen, där kan man fylla i. Så får man reda på sakerna när det dyker upp. Bra. Ja, är det någon mer fråga som jag har missat? Som jag har missat? Har jag missat någon fråga? Så ska man väl ställa frågan. Nej. Nej. Tack så jättemycket, Sofia. Sofia är med till 9:00. Sen måste hon gå. Så att kommer ni på frågor till henne, så passa på innan 9:00. Mm. Och det går ju också, kan jag tipsa om, det går ju att om man går till bilden för Sofia, så kan man trycka på de här tre prickarna uppe i högra hörnet. Då kan man välja chatt, och då kan du chatta just med henne. Om det är någon som vill ställa specifika frågor just till Sofia. Mm. Bra, tackar. Då så tänker jag välkomna Stefanie Anvelida som jobbar nere i Malmö bland annat med Blå lådan och ett annat nytt spännande projekt som jag hoppas vi får höra mer om idag, apropå det här med Allmänna arvsfonden som Nanni nämnde. Så välkommen Stefanie. Tack så jättemycket. Ja, Stefanie heter jag, och nu ska jag också försöka dela skärm här. Så där. Syns det? Syns bra. Bra. Jag är projektledare i Vattenverkstaden här nere i Malmö. Och vi sysslar med att sprida kunskap om hav och natur och vatten genom upplevelser framför allt. Och vi kombinerar ofta och gärna natur- och miljövetenskap med de estetiska ämnena. Så aktiviteter med oss och exkursioner, de innehåller ofta inslag av drama, musik eller skapande. Lilla räkan ruta nere i högra hörnet till exempel. Henna använder vi ofta när vi lär ut om havet för de yngre barnen. Och detta gör vi ofta genom drama och musik. Vi ser havsbandet där i mitten också. På bilden här så ser ni en illustration av vår upplevelsevagn som vi fyller med relevant material och verktyg och tar oss ut dit deltagarna är. Vi har visionen att alla ska kunna vara med på sina villkor och på sin nivå i våra aktiviteter och upplevelser. Därför sökte vi också pengar 2018 och påbörjade arvsfondsprojekt just med syfte att tillgängliggöra kunskap kring vatten och dess miljöer genom upplevelser och delaktighet för och med barn, unga och vuxna med olika funktionsvariationer. Målgruppen var deltagare i projektet kom från grundsärskola, särskolegymnasie, LSS fritidsverksamhet och daglig verksamhet. Så det var en väldigt bred målgrupp. Ja, men det var precis så vi ville ha det, eftersom vi ville att ta fram metoder och verktyg som passade många. Och precis som Sofia sa så blev det en nödvändighet för vissa och bekvämt för andra. Så det är bara bra, tänkte vi. Så under 3 år så utforskade vi och testade och tog fram massa metoder och verktyg som var baserade på målgruppens intresse och behov, men också förutsättningar och förmågor.
Delaktigheten var ett kärnord och vi tänker att det blir som allra bäst när målgruppen som ska använda verktygen också får vara med och ta fram dem om det finns möjlighet. Och även om vi inte fokuserade så mycket på just den fysiska tillgängligheten så, utan mer på den kognitiva tillgängligheten och att tillgängliggöra kunskap, så är det ju ett måste att ha viss utrustning för att överhuvudtaget kunna delta. Och här på bilden ser vi lite av verktygen som vi använder. Till exempel så kan det vara lite klurigt att titta i en lupp när man är ute på exkursion. Och då kan det vara mycket lättare att hålla i ett förstoringsglas helt enkelt. Och likadant med mikroskop. Kan ju vara klurigt för vem som helst att få till. Och då kan en skärm underlätta det steget. Flytfåtöljerna i mitten är guld värda om man till exempel är rullstolsburen eller har lite klurigt med balansen eller att gå i vattnet. Och våtdräkterna är det är väldigt klurigt att få på sig. Det sitter tajt och det är helt omöjlighet för vissa som till exempel har skenor eller krampar eller helt enkelt inte kan kontrollera kroppen så bra. Därför har vi tagit fram våtdräkter med dragkedjor hela vägen upp till exempel och hela vägen upp på benen och armarna för att man lättare ska kunna få på sig våtdräkterna helt enkelt. Känsellådan där uppe har vi använt väldigt mycket. Likadant med luktlådor och hörselkåpor och så. För att kunna isolera olika sinnen och att förbereda i hemmamiljö. Om man har med sig en känsellåda och känner på saker som man sen kan känna på ute i naturen, så kan man förbereda sig på ett bra sätt. Och ibland kan det vara så enkelt som att bara ta med sig en pall ut när man ska hova, så att man har chans att sitta eller att bara vila sig. Kommunikationen har vi jobbat väldigt mycket med. Dels för förberedelse men också under själva aktiviteterna och för att kunna utvärdera aktiviteterna. Så vi har jobbat mycket med text och bild och filmmaterial. Men för att ha en direkt kontakt med deltagarna så har vi också jobbat en del med språkstöd av olika slag. Dels så tecken som stöd, men också symboler och bildstöd. Vi har använt just widget-systemet i våra aktiviteter. Och sen har vi också tagit fram en del symboler för blå lådan. Som här ser vi sinnessymbolerna i blå lådan. För att man lätt ska kunna känna igen vad det är som kommer att ske och vad man ska göra helt enkelt. Och precis som Sofia berättade om så har vi också jobbat mycket med sinnena och sinnesövningar. Det är som förberedelse och sen ute i naturen också. Och det har varit väldigt viktigt för vår målgrupp att involvera alla sinnena i alla våra aktiviteter. Inte att glömma smak. Det finns massor av saker man kan smaka på ute i naturen. Och det är mycket lättare att förstå det här med salt och sött vatten till exempel. Om man får smaka det. Här använder vi doftlådan som vi har också. Och lyssna. Och just att lyssna på saker i hörlurar har varit en väldigt bra förberedelse inför att komma ut i naturen. Dels för att känna en trygghet med ljuden som är ute i naturen. Men också att kunna identifiera och särskilja de olika ljuden ute i naturen. Och lustfullheten är alltid ett måste. För det måste vara kul för att väcka ett intresse. Och för att öppna upp att ta till sig kunskap. Men så är det ju för alla. Vare sig man har funktionsvariationer eller inte. Det blev ju en hel palett av verktyg och metoder som vi fick fram i det här projektet. Och vi har försökt presentera en del på vår hemsida blaladan.se. Och där kan man hitta bildmaterial och filmer och tips på aktiviteter och andra aktörer. Och fysiska
verktyg. Och vi hoppas att den här sidan ska kunna inspirera fler ur målgruppen att komma ut i naturen, men även folk som jobbar med målgruppen eller andra naturvägledare till exempel. Och det är mycket film och bildmaterial och texter och så som målgruppen också såklart har varit med och tagit fram. Och nu i januari startade vi då ett nytt arvsfondsprojekt, Sinnesbarn naturvägledare i natur- och kulturmiljö, med syfte att inkludera eller öka inkluderingen och den kognitiva tillgängligheten i utvalda natur- och kulturområden. Och vi vill alltså utbilda personer med funktionsvariationer till natur- och kulturvägledare. Vi fick idén av ett liknande projekt i Italien faktiskt, som CNV var med och tipsade om. Och de här natur- och kulturvägledarna ska i sin tur guida andra personer med funktionsvariationer, men också andra grupper, är tanken. Och pandemin har ju såklart, ja, sinnesbad, varför det heter sinnesbad, det är såklart att vi vill involvera alla sinnena. Dels i utbildningen, men också i själva turerna och aktiviteterna som naturvägledarna ska hålla i så småningom. Och man kan också göra en liten koppling till det japanska fenomenet skogsbad. Om ni har hört talas om det. Delaktigheten är såklart väldigt viktigt i detta projektet också. Och att intresset och förmågorna och inte minst talangerna hos deltagarna får styra projektets gång helt enkelt. Just nu arbetar vi med två olika dagliga verksamheter. En i Lund som är ett hunddagis och ett i Malmö. Och det är här våra naturvägledare kommer från just nu. Och sen är det väldigt viktigt med alla andra samarbetsaktörer såklart, som man kan använda som bollplank. Intresseorganisationer och andra experter inom dels målgruppen, men också inom naturvägledning. Och såklart de kultur- och naturområdena som vill öka sin inkludering. Eller inkluderingen och den kognitiva tillgängligheten. Visionen är ju också att det ska skapas ett mentorskap mellan yrkesverksamma naturvägledare i de här områdena och våra blivande naturvägledare. Så att de kan stötta varandra och kanske till och med göra guidningar ihop och så. Och för att projektet ska leva vidare efter projektet är slut också. Och nu under våren så har ju pandemin ställt till lite, men vi har ändå lyckats komma igång och träffa våra deltagare och börja undersöka om vad som ska berättas, varför det ska berättas, hur det ska berättas och var det ska berättas. Och till att börja med börjar vi i brukarnas närområde. Så hunddagiset ligger mitt i Sankt Larsparken i Lund. Så det är naturligt att det är där deras första guidningar ska ske. Med en otrolig fauna och flora, men även en väldigt intressant historia. Och Valborgsgatan, de har en fantastisk trädgård som vi just nu håller på att bygga upp till en sinnesträdgård. Där de kan guida andra brukare i olika sinnesövningar. Och för att förstå att det finns olika sätt att berätta berättelser, så har vi också börjat utforska olika sätt att berätta. Dels berätteri, men här ser ni några bilder från våra workshoppar i drama och gestaltning. Här ser ni lite hur vi bygger upp insektshotell och känsellådor. Och även hur vi skogsbadar bilderna till höger här. Ja. Om jag ska ta min erfarenhet, för att jag har arbetat med det här i några år nu, så är det just att det finns egentligen inte några universala metoder och verktyg. Och behoven är extremt olika. Men det allra, allra viktigaste, det är att våga testa. Det är mitt slutord helt enkelt.
Lite kontaktuppgifter också. Och gå gärna in på bladladan.se. Ja, tack för mig. Stort tack, Stephanie. Jättespännande med just det här mentorskapet också mellan yrkesverksamma naturvägledare och de ni kommer utbilda här nu. Nu ska vi se. Ja, intressant med alla verktyg ni har skrivit Lotta här. Och det, ni tar fram dem själva. Liksom. Ni ser ett behov och sen så tar ni fram, ja. Börjar ni jobba fram det själva som den här våtdräkten och det. Precis. Det är så vi jobbar. Ibland misslyckas det såklart totalt. Då får man göra om, göra rätt. Men vi försöker se lösningar på alla hinder. Mm. Några frågor från gänget? De tecknen, de bilderna ni använder, vad sa du att de kommer ifrån? Widget. Widget. För det var också en fråga, förlåt. Det finns ett online-verktyg som inte kostar så mycket. Mm. Som är väldigt bra. Just det. Online, helt enkelt. För det var en fråga också som vi fick bland annat från Malin Andersson då, just det här med vilka symboler använder man för sina aktiviteter och guidningar och sådär. Då finns det kanske just det här widget att använda då. Precis, men sen så är det ju så att det finns ju inte såklart inte allt. Och när man ska ha vissa arter och så har de inte symboler för tigerstrim i tångräka till exempel. Men då kan man lägga in en egen bild på tigerstrim i tångräka i de här kartorna. Sofia, vad använder ni för symbolsystem när ni gör era inbjudningar till naturdagen? Och det? Vi använder piktogram, så vi har piktogram.se tror jag heter, bara den. Mm. Men också man behöver betala, men det är inte mycket heller. Och där finns ju jättemånga olika bilder liksom. Jag skriva widget med i var jag widget. Jag ska lägga in länken här. Ja, just det, Anna Ekblad skriver så här, härligt att du säger att man ibland gör fel, men då får man fundera vidare på hur man ska göra rätt. Och du var inne på det, Stephanie, också just det här att ni, och det säger du också Sofia, att man skapar aktiviteterna tillsammans med målgruppen. Liksom. Då blir det ju rätt. Ja. För det mesta. För det mesta, ja. Bara det blir bra. Bara det blir lustfyllt. Ja. Eller hur? Ja. Några fler frågor? Mm. Hej, jag hade... Anne. Mm. Hej. Jag tänkte fråga, hur ser det ut med den där utbildningen? Är den tänkt för guider som mig, vanliga naturguider som ska lära sig hur man bättre ska ta hand om människor med funktionsvariationer på guidade turer? Eller var det så att ni utbildar guider som har funktionsvariationer? Det har jag inte riktigt förstått. Var det Sofias utbildning eller var det... Jag tror hon menar min, det som jag pratade om i slutet, eller? Ja, båda två är ju intressanta. Nej, jag tänkte sinnesbad behöver utbildning, alltså utbildning, naturvägledning. Ja, i sinnesbad så är det personer med funktionsvariationer som utbildas till natur- och kulturvägledning. Okej. Okay. Och i sånt fall, Sofia, är det någonting som man då kan delta som naturguide? Ja, men precis. Vår utbildning är för redan personer som redan är naturvägledare, men just en utbildning i tillgängligt naturvägledande. Aha, så vi går igenom mycket hur man gör en tillgänglig inbjudan, hur man avgör om ett område är tillgängligt
och liknande och hur man, vad man ska fokusera på under guidningen och sådär. Okej, okay, då kan jag kanske höra av mig sen och är intresserad. Tack! Ja, det är bra Anna, det är meningen det. Vi nätverkar och så kan vi höra av oss till varandra. Fråga hur man gör. Eller ja, hur man bör göra. Hur man börjar. Är det några andra frågor? Annars tänkte jag att jag kunde ta någon fråga här. För Åsa Johansson frågade lite grann kring blindskrift. Och hur man kan jobba. Och det är mer, jag tänker att det är en generell fråga. Om det är någon av er som är här idag. Går det att blanda blindskrift med vanlig text till exempel? Är det någon som vet, någon som kan vara behjälplig att göra blindskrift och sådär? Är det någon som vet det här idag? Så får ni gärna... Nanni? Jag tänker att information är ju A och O. För oss som har funktionsnedsättningar så ger man sig ju inte ut i ett område om man inte redan innan vet rätt mycket om området. Och jag tänker att dels är det då i förväg är ju förutom skriven information som läses upp väldigt viktig. Att man tänker på det om man har en hemsida eller om man gör en inbjudan eller vars man nu lägger sin information. Att i alla fall delar av den, det viktigaste, ska vara möjligt att få uppläst. Och det funkar ju på många hemsidor idag. Det andra jag tänker på är när man väl kommer på plats så vill man kunna fortsätta fördjupa sin information och bestämma, ska jag ta den slingan eller den där rutten eller kan jag bara gå ner till badplatsen och så vidare. Och där kan man ju, på bra skyltar kan man ju ha brejskrift till exempel, alltså punktskrift. Och även symboler finns som är upphöjda så att den som är helt blind och har helt nedsatt syn kan läsa ut symboler med fingrarna. Det finns ju också alla möjligheter av QR-koder, tänker jag. Det används ju en hel del idag och kan vara fantastiskt bra. Om man har en smartphone som man använder, om man inte ser, så kan man, om man får det punktskrift, kanske det räcker att här har du en QR-kod. Använd den i din telefon och så har man funktion i sin telefon så man får det uppläst. Så tänker jag att man kan börja med att blanda. Men man kan gärna vända sig till SRF, alltså Synskadades Riksförbund. Där kan jag bistå med adressuppgifter om någon vill ha det. Prata mer med dem. Jättebra. Och Sofia la in en länk här också till symbolbruket.se. Jag vet inte om det var rätt, men det var den jag hittade. Ja, Åsa. Ja, jag skrev frågan, vi ska ge oss in i, vi har en tillgänglighetssprång och med mycket vattenupplevelser ut i, om vi kallar det vattenrikt område, och vi samarbetar redan med då blå lådan och så kring aktiviteter för att tänka att det ska fungera för rullstol och så vidare. Men i en ny ansökan vi har in hos Lona så är det också att jobba med alltså information, alltså det är egentligen skyltar och skriften på skyltarna för att introducera aktiviteterna. Och jag tänkte när jag nu kom in på det här forumet med så många kunniga så kanske det var att jag kunde få någon sån där snabb tips. Oh, prata med den eller prata med den. För det är ett helt ny värld för mig just det här. Jag kan såklart googla och jag ska absolut söka på SRF. Så det var jättebra tips, Nanni. Men om det var någon annan, för det är just det här. Jag tänkte, kan man blanda texten som då är för icke-synskadade och har blindskrift på samma? Eller måste det vara två skyltar? Alltså lite sån här erfarenhetskunskap. Så att, men jag kan höra av mig till dig. Tack så mycket för så. Härligt. Jag la in, du nämnde Lona. Jag la in Lona, länk till Lona. För man kan söka bidrag. Vi var inne på det lite grann förut. Man söker bidrag för att jobba med naturvägledning och just personer med funktionsnedsättning. Och där man även kan ta fram informationsmaterial som skyltar och sådär. Men vad härligt hörni. Jag tänkte att Nanni, du kanske vill köra din övning med oss. Sinnesövning. Sofia måste gå. Hej då. Tack så mycket Sofia. Just, jag ska säga det. Sofia och Stefanie, som tack för idag så får ni den här boken av oss på CNV.
Den är naturvägledning i Norden. Vi ska skicka den till er. Ses och hörs. Ja, Nanni. Ja, jag heter då Nanni Fredriksson. Jag är fjällguide och byggnadsingenjör. Och efter en omvälvande olycka för många år sedan så lever jag med nedsatt rörlighet och svår kronisk smärta. Och det här gör att jag började jobba med tillgänglighet som byggnadsingenjör. Och sen 5-6 år jobbar jag egentligen bara med tillgänglighet i naturen. För det är så mycket roligare. Och jag bor uppe i Jokkmokk. Och när jag är ute och föreläser eller gör inventeringar av naturområden eller har workshops eller föreläser om naturens betydelse för hälsan så brukar jag göra inlevelseövningar, kallar jag dem. Sinnesövning går också bra att säga. Men det handlar om att ha inlevelse, att kunna förstå hur det kanske är för mottagaren. Och jag skulle vilja att vi gör en sån här nu tillsammans. Och då önskar jag att alla tar ett djupt andetag. Försök att liksom bara släppa ner axlarna och blunda. Och jag ber er att inte börja tänka på nästa möte ni ska på. Eller vilken fråga har ni till Katrin eller någon annan. Utan ta ett djupt andetag och andas in. Och ut genom munnen. Och känn att ni är i eran kropp. Denna fantastiska apparat som vi lever i. Och så ber jag er att tänka på en gång när ni hade riktigt, riktigt ont. Kanske det var på grund av en stukad fot, en bruten arm, vansinnig tandvärk. Försök verkligen att minnas hur det där onda gjorde. Ilade, brände, pulserade, dunkade. Och hur det påverkade ert humör. Eran lust att göra saker. Eran förmåga att fokusera. Om ni är så lyckliga att ni inte haft någon riktigt svår smärta någon gång. Tänk då istället på någon gång när ni har varit så här vansinnigt trött. Och hjärnan är seg och knappt fungerar. Hur skulle ni då göra för att kunna fokusera? Läsa en text, sköta jobbet, hämta barn på dagis. Ta med den här känslan nu, vilket ni än har valt. Om det är en svår smärta. Eller om det är att man är trög, måste läsa om och glömmer och känner att man inte riktigt är med. Och så tänker att ni ska ut i skogen till exempel. Hur orkar man då med att läsa information på skyltar? Kan ni ta till er det och tycka att det är lustfyllt och spännande? Orkar ni lyssna på en inläst information om ni till exempel använder just QR-kod? Hur är det att ha en bruten arm om ni ska gå en promenad, slinga i skogen? Blir man rädd för att snubbla när man bara har en hand att ta emot sig med? När man vet att det gör jätteont om man ramlar på den brutna armen. Skulle det varit skönt med ledstång i något brant parti? Hade det varit bra att röja undan rötter? Om man har svårt att gå för att man kanske har stukat vristen. Den börjar vara okej så man kan gå lite grann. Vad skulle göra det hela mer tillgängligt då? Man kan sitta på en stubbe. Men det är inte säkert att de är precis i närheten av stigen man går på. Det kanske vore bra med en bänk. Det kanske vore bra med stubbar som är utställda på bra ställen. Man kanske vill kunna lägga upp foten. Hur är det att orientera sig i skogen om man är så där jättetrött och inte riktigt har hjärnan med sig? Skulle man vilja ha bättre markering? Tydligare information i förväg om hur svår den här promenadvägen eller cykelstigen är. Jag avrundar med att bara säga då och då när ni arbetar med era naturvägledningar. Stanna upp och tänk så här då. Hur vore det om jag inte riktigt kunde gå och lyfta fötterna som jag vill?
Hur vore det om jag hade lite taskig balans en dag? Eller om jag är så där vansinnigt trött och ofokuserad? Hur kan jag då göra min naturvägledning bättre? Hur kan vi se över det område vi är på eller den plats vi använder? För genom inlevelse ökar förståelsen. Och genom förståelse ökar respekten för och kunskapen om andra och hur vi ska arbeta för att det ska vara mer tillgängligt. Och är det någon som vill komma i kontakt med mig så kan jag skriva mina kontaktuppgifter i chatten. För jag jobbar som konsult med sådana här uppdrag och med aktiviteter och hur man gör det tillgängligt i naturen. Nu får ni öppna ögonen om ni vill. Tack så mycket. Tack Nanni.